Nu är vi tillbaka mot bonusavsnitt av Tre Män Tycker. Helt gratis. Jag är Martha. Mm. Det är inte jag. Till skillnad från alla andra karaktärer. Ja. Och vem är du, Oskar? Jag är Zack Snyder. Mm. Ja, men det är ju trevligt. Vi har ett nytt segment. Det här bonusavsnittet. Som heter anledningar varför Samuel tror att Star Wars 8 kommer bli riktigt bra. Ha. För jag hade en liten resa med det här segmentet nu i veckan. För nu har jag sett 2 filmer. Nu har jag sett alla filmer av Rian Johnson. Jag började med att se Brick. Som är en noirfilm som utspelar sig på ett gymnasium. Som var rätt så tråkig och intetsägande. Mm. Finns folk som gillar den, men jag var med. Ha. Sen såg jag The Brothers Bloom. Som börjar bra men blir bedrövlig. Alldeles bedrövlig. Fast den har bra inslag. Inklusive att Adrian Brody spelar sin karaktär väl. Men att det blir en alldeles för konvoluterad handling. Och alldeles för mycket Manic Pixie Dream Girl. Och ja, jag gillar inte Mark Ruffalo. Massa saker. Men sen då var jag deppig för Star Wars 8s framtid. Men så tänkte jag, Looper är en av de bästa sci-fi-filmerna som någonsin har gjorts. Så då kände jag mig optimistisk för Star Wars 8s framtid. Mm. Så. Det är skönt att man alltid har det att falla tillbaka på. Ja. Han blir bättre ju längre han kommer i sitt filmskapande. Mm, jag hoppas det. Det är veckans segment av varför Samuel tror att Star Wars 8 blir bra. Fortsättning följer i nästa avsnitt av Samuel funderar över Star Wars. Ja. Nu ska vi prata om Batman vs Superman. Ja. Behöver vi göra en reflektion på de tidigare Batman? Vi kan inte väl ta kort vad vi tycker om. Kör en snabbis. Ja, om jag ska sammanfatta så av de Batman-filmer som kom ut innan Nolan så har jag bara sett den vi såg. Den Tim Burton Batman, den tyckte jag var alldeles bedrövlig. Jag tycker om Nolan-filmerna. För att jag tycker inte om dem lika mycket som andra. Jag tycker nog mest om den första och den tredje. Den andra är en väldigt bra film. Fast det mest Heath Ledger som spelar Joker bra. Det jag tycker är problemet med den är för det första att det inte så mycket annat än Joker är bra i den. Men också att jag tycker att Joker känns lite som ett tomt hot. Liksom. Det finns inget bakom honom. Han är bara ondska. Jag tycker att han är lite ihålig liksom, som en metaforisk hot. Bane däremot tycker jag väldigt mycket om. Fast Dark Knight Rises inte är en sämre film, så älskar jag Bane. Jag älskar Bane som karaktär, jag älskar hur han låter, jag älskar hur han ser ut, jag älskar hur han slåss, jag älskar allt han säger. Men det jag framförallt älskar är att det som han representerar är ju franska revolutionen. Och liksom rädslan för social oro. Och jag tror att den tar verkligen och får liksom nedbrytandet av den sociala ordningen som sker i revolutioner att vara hotfull. Mm. Och det tyckte jag... Det är väldigt synd att inte den filmen är bättre i övrigt. Mm. För jag tycker hade kunnat varit storslagen. Hade de helt tagit bort Marion Cotillard ur den så hade det nog varit bättre. För hela grejen. Jag är verkligen med om. För att det är som, jag egentligen med. Det tycker jag är bedrövligt. De enda Superman-filmerna... Det är typ filmen för mig. De enda Superman-filmerna jag har sett var den som kom ut för ett årtionde sen. Som jag inte minns så mycket om, men jag tyckte om när jag såg den. Men jag var 11 då också. Ja. Superman Returns och, alltså. Ja. Och jag tycker väldigt mycket om Man of Steel. Och det finns många haters på den. Men jag tycker att den är fantastisk. Och den spelar med laddade tärningar. Och i sitt användande av kristen symbolik. Det finns en tyngd till de stora scenerna där. Och jag älskar just hur människor beter sig kring Superman. Hur de beter sig som om han vore en gud. Liksom. Jag gillar den mycket mer än alla andra superhjältefilmer. Mm. Jag har nog sett mer olika material. Jag har bland annat sett animerade Batman. Som format mycket av det som kommit efter. Även sett delar av den gamla serien med Adam West. Jag har sett serien Lois and Clark.
som fokuserar egentligen mer på Clark Kent än Stålmannen. Och jag tror att jag sett första Superman, de här med, är det Christopher Reeve han heter? Ja, jag tror jag sett delar av den. Det lämnade inte starkt intryck på mig. Nej, det är bara första jag sett så fall, och det var jättelänge sedan. Så. Den är knappt en del av medvetandet här. Men Superman Returns var väldigt, den har liksom helt försvunnit i mitt medvetande. Minns knappt alls. Den där jag minns är när han uppe vid, är det typ Nordpolen, där han är i en sån här kristallslott och möter sin pappa. Just. Det är en ganska dålig scen som är den där jag minns. Som kändes mest CG och lite allmänt långt. Så gillar inte Superman Returns. Man borde kanske se om den för att se om det finns någonting där. Men inte högt prioriterat. Adam West-serien med Batman. Jättedålig, väldigt löjlig. Kanske kul då, men den har inget av värde. Animerade däremot har ofta ganska dåligt manus, men den har byggt mycket av det ikoniska kring Batman. Mycket som man tänker liksom hör till grundmaterialet kommer egentligen från den animerade serien. Så saker som Harley Quinn-karaktären kommer från animerade serien. Hon fanns inte i tidningen utan kom från den serien. Lite relationen med Alfred och Batman och också liksom, jag tror det är flera skurkar också. Jag har inte koll på allt. Jag undrar om Mr. Freeze kommer därifrån också. Man, denna ikoniska skurk. Ja, nej men framförallt med Arnold Schwarzenegger spelar honom. Nej men, finns det en version där? Nej just det, det är ju Penguin som spelas av Danny DeVito är det väl? Mm. Ja. Ja. Glad att jag inte sett det. Nej men alltså, jag har svårt att säga vad, för jag har inte läst så mycket av tidningarna, just DC's grejer. Men jag vet att den har jättestort inflytande och att temalåten från Keaton-filmerna kommer också från animerade. Eller liksom, ja. Den har format väldigt mycket av det som kommer ut i alla fall. Och gillar det. Gillar Dark Knight-serien. Håller egentligen alla tre filmerna på ganska jämn nivå. Gillar alla tre. Tycker att Dark Knight är bäst, men ungefär av samma anledning som du, Sommar. Och jag tycker att den har flera problem som kommer i vägen för att folk anser det vara den smarta superhjältefilmen. Ja, det är smart liksom, är det inte. Nej, den liksom, den försöker göra mer saker än Marvel har gjort, den har lite andra timmar. Men den gör inte det särskilt kompetent eller intelligent. Så precis som The Avengers så är det vad det är. Och jag tycker om vad det är. Mm. Och Man of Steel tyckte jag mycket om. Den har vi haft här på bloggen. Podcasten. Så inte så jättemycket att säga mer där. Jag tycker den är bra. Jag tycker den gjorde en intressant twist på Stålmannen. Och byggde upp för fler intressanta grejer att komma efter. Så, utan att spoila om själva filmen som vi sett nu. Så tror jag det är där jag slutar. Min bakgrund. Mm. Ja, jag har alltid gillat Batman egentligen. Jag tyckte om de här filmerna då som vi pratade om. Jag tycker inte om den längre uppenbarligen, men jag tyckte om den jättemycket när jag var liten. Och så spelade Batman-spelen på Super Nintendo. Och jag har även spelat spelen nu som har kommit de senaste åren. Och sett de här Justice League-filmerna. Alltså de animerade. Helt okej okay, liksom, för det mesta. De tar sig inte själva på så stort allvar, utan det är mer, titta här är det Batman och Superman och, och liksom Green Lantern, och man har rätt så kul med materialet, känns det som. Och, så här, en det timme och 20 minuter lång. Liksom. Där. Ja, serien det också, är ju... Ja, just det. Nej, det kan vara värt att ta en kik, men hur som helst så alltid gillat Batman, liksom, tycker han är så cool, gillade även Nolan-trilogin för det mesta liksom. Sen sista filmen blev ju som sagt, den var lite fånig ibland och sådär, men på det stora hela så tyckte jag väl ändå om den och sådär. Superman, det är ju, jag har inte läst någonting egentligen, men det är samma sak där, att jag har sett honom i de här tecknade filmerna och jag såg den första filmen då med Reeves för inte så länge sedan, och den är ju ganska tramsig nu liksom. Tramsig, lite sexistisk, han kan resa bakåt i tiden genom att flyga liksom västerut runt jorden, så att, ja, just det. Det minns jag. Ja,
och liksom det är många saker som är så här, varför gjorde ni överhuvudtaget så här, men den är ju ikonisk liksom. Så att och sen Man of Steel var ju första gången jag såg den, minns att jag tyckte inte om den, men sen så när vi såg om den så uppskattade den ganska mycket faktiskt. Så att jag är nog ett ganska så stort fan av både Batman och Superman, men det har alltid mer varit Batman för mig, alltså han är han är så cool. Men Batman har ju alltid varit en bättre karaktär än Stålmannen. Det är liksom i de flesta materialen så har alltid funnits ett större djup, man har gjort mer med den karaktären. Stålmannen, han är en sån karaktär som är så pass osårbar att om man inte gör mer med honom så finns det inte så mycket där. Han är ju mest intressant som en spegel för andra hjältar, oftast Batman då, eller skurkarna liksom, att han står alltid för det rätta liksom och sådär. Men därför var det ju intressant som de valde att göra i Man of Steel, att han var mer, hans mänskliga natur var ju starkare än hans utomjordiska natur i den. Ja, men det är väl en bra punkt att gå över till den här filmen som vi sett nu på, tycker jag. Tycker jag. Jag vill dra rollerlistan här. Gör det. Då har jag gett dem mellannamn alla. Okej. Okay. Den Batman då. Batman v Superman. Det låter som att de är i något så här rättegångsdrama. Det är så man betitlar det i Amerika. Precis. Istället för versus så är det, ja men precis, de har bara ett V där av någon anledning, för att de är ju faktiskt aldrig i domstolen tillsammans i den här filmen. Ja, det är ju sitt. Det hade kunnat vara ganska intressant kanske. Men i alla fall, då har vi börjar med den regisserad av Zack, vill vara James Cameron men är bara Michael Bay utan självinsikt, Snyder. Ben, nästa gång regisserar jag och det blir bättre, jag lovar. Affleck. Henry, jag kan vara charmig. Varför var det ingen som såg The Man from Uncle Cavill? Amy, Lois Lane is the key to everything, Adams. Jag glömde säga vilka de är. Ben Affleck spelar Batman förstås och Henry Cavill Superman och Amy Adams är Lois Lane. Vem spelar Zack Snyder? jag sa faktiskt att han regisserade filmen. Jesse, you don't get to 5 kilos of kryptonite without making a few super enemies, Eisenberg. spelar Lex Luthor. Gal, vänta, ska bara kolla mailen, Gadot. Spelar Wonder Woman. Gal, you got mail, Gadot. Det var faktiskt bättre. Ja. Lawrence, skriv inget om Batman, ingen vill läsa om det ändå. Fishburne spelar vad heter det nu då? Perry White. Perry, precis. Alltså, det är Robin. Han är på tidningen, han är utgivare tror jag. Jeremy, jag är också här. Irons spelar Alfred. Och där har vi de Holly Hunter också. Holly Hunter är med. Holly Martha Hunter. Ja, jag som spelar Senator Finch, ja, just det. Nej, just det. Det är inte hon som är Holly Hunter. Nej. Vem är det som är Martha? Diane Lane. Ja, Diane Martha Lane. Nu blev det väldigt roligt. Ja. jo, men den här filmen... jag tänkte bara att jag kan säga vad jag kände var meningsfullt i den här filmen. Alltså, den här filmen handlar om att Batman blir sur på Superman för att Superman bråkade och råkade göra sönder hans skyskrapa. Så Batman blir arg och vill slåss mot Superman och sen var filmen slut. All right. Det är din utsaga. Ja. Jag tycker att det är den överlägset bästa filmen med Batman och Superman som har gjorts. By far. Jag tycker att det här är den bästa superhjältefilmen som har gjorts by far. Det är inget som kommer ens nära. Och för att sammanfatta vad jag känner så ska jag så här. That's how it starts. The fever, the rage, the
feeling of powerlessness that turns to good men cruel. Du är en hater på den här filmen, Oscar. Nej, det låter som att jag hatar mer än vad jag gör. Men jag stör mig ganska mycket på den. Och jag önskar att den var skriven, hade en bättre regissör. Jag kan inte tänka mig någon annan regissör som skulle göra kunna göra en bättre superhjältefilm. Med tanke på att Zack Snyder har gjort de två bästa. det finns väldigt mycket att säga om den här filmen. Det är väldigt många som tycker om den här filmen. Ja, den har fått väldigt mycket hat. Det är bara hatet regnar ner liksom, liksom regn. Alltså, jag tror aldrig jag har faktiskt försvarat en film så mycket. Ja, du har gått ut på forum och försvarat. Ja. Inte på forum, men i Facebookgrupp. För filmtittare. Flickchartersgruppen specifikt. Långa försvarstal och förklarat saker för folk som inte begriper den här filmen. Jag har missat. Du får läsa igenom sen. Ja, men om man bortser från alla mina Samuels Avengers-diskussioner så är det här nog den filmen som jag har försvarat mest. Mm. Och egentligen mer än Avengers skulle jag säga, för att det är faktiskt mer ett försvar än bara att vi gnabbas lite liksom. Men Robin, du sa att det här var den bästa filmen med Batman och Superman i. Alltså med den bästa Superman-filmen och den bästa Batman-filmen. Inte kombinationen av dem. Nej, okej, för du menar det är den första filmen också. Ja, precis. Ja, då är jag med. En sak som kan sägas om den här filmen är att den filmen väldigt mycket i. Mm. Och jag erkänner dess brister. Jag erkänner att den är rörig. Jag erkänner att det är alldeles för mycket som är ihoptryckt på, vad är det, 2:20. Jag ser väldigt mycket fram emot 3 timmars versionen. Jag hoppas att de kan göra saker med den extra tiden. Scenen där de skulle få med de andra medlemmarna av Justice League är helt absurd. Vissa scener så är ljussättningen riktigt dålig. Men annars så älskar jag nog allt med den här filmen. För att ta det så här. Dess absoluta start är ju inte det. Men det första som det händer på riktigt är ju att vi ser Bruce Wayne åka in till Gotham under slutet på Man of Steel. Och han känner, och det ger känslan av att han är en förfärligt liten man som det som springer fram där två gudar slåss. Och jag tycker att hela den här filmen handlar egentligen om hanterandet av den idén. Det handlar om hanterandet av det som hur ser människor sig under såna här fruktansvärda krafter. Ja. Hur behöver vi förhålla oss till dem? Och det här hotet man inte kan kontrollera eller förstå eller liksom. Och jag tycker att det som X-Men är så infantilt om och det som Avengers bara bortser från, aldrig tänker på, det spikar verkligen den här filmen. Och jag tror att Batman, och det är många som inte alls gillar Batman, och det är många som klagar på att de här karaktärerna, liksom, det här är inte Batman, det här är inte Superman, och till det säger jag nej, det här är bättre karaktärer. Ja. Zack Snyder har tagit och utvecklat bägge av de här karaktärerna och gjort saker med dem. Liksom. Jag tror att vi tar klagomål efter klagomål och berättar varför det inte är så. Det här är ett bra ställe att börja på med folk som säger att det här är inte riktiga Stålmannen, det här är inte riktiga Batman. Det håller jag inte med om. Det är sånt, det bryr jag mig inte om. För att, visst, folk har ju klagat på Batman, han dödar folk i den här filmen. Ja, men det känns som att han är ju så här, när filmen börjar så är han ju, eller när han kommer igång liksom, så är han ju, han är ju den Batman som inte bryr sig längre liksom. Han vill nå de resultat han behöver till vilket mål
eller till vilket pris som helst. Och det hade inte jag något problem med riktigt. Det är väldigt mycket av Dark Knight Returns Batman. Ja. Och jag tycker det är så roligt när pistoler gör en karaktär bättre. Det är inte så vanligt. För det här känns som en karaktär som plötsligt får ett mycket större djup i att han faktiskt är den här cyniska, kalla, kalkylerande Batman som han bara sägs vara i mycket av det andra materialet. Ja. Det är liksom en Batman som säger att han offrar sin egen mänsklighet och möjligheten att kunna se sig själv som god. För att så här, han tycker att genom att döda folk som skulle skapa mer lidande så tycker han det är värt det. Det är liksom att ha inställningen till att döda folk som Batman har i allt annat material. Om man använder den logiken så skulle inga krig gå att rättfärdiga. Nej. Inga krig överhuvudtaget. Och det han gör är ju ett krig mot det kriminella liksom. Så i den här karaktären får vi möjligheten att fråga oss, när är det okej att döda? Är det någonsin okej att döda? Jag tycker, alltså det är ju alltid sån absurditet liksom grej att Batman inte ska döda Jokern liksom. Ja. Det är så moraliskt oförsvarbart liksom. Ja. Att han inte ska döda Jokern. Och det är ju liksom därför att Jokern ska komma tillbaka och han ska slåss mot honom gång på gång på gång. Ja men det är precis det som det kommer ifrån på tidningarna. Det är hela anledningen. Det är inte bara så när man extrapolerar och driver med, utan det var deras explicita tanke att skurkarna måste finnas kvar så han ska inte döda dem. Det var inte en tanke av att nu ska vi ha en... Liksom, det kommer inte från en moralisk position från början. Även om det är det som blivit statusen senare. Ja. Utan det är just... sen så tar han väl inte och dödar Lex där på slutet, men... Nej. Han liksom bara... alla ska dö. Utan det är att när han anfaller där så både liksom för att de skjuter på honom så skjuter han tillbaka. Och det gör ju också att han funkar bättre i att han faktiskt lever. En karaktär som Batman som bara, han hoppar runt och blir aldrig skjuten. Det känns ju mycket mindre. Det går inte att tro på samma sätt som en Batman som kommer här i en stridsvagn och liksom grabbar tag i folk, använder deras vapen för att neutralisera folk runt omkring. Det här är en Batman som man faktiskt kan köpa att han är så pass bra att han kan besegra alla. Ja, verkligen. Men jag tycker... Ja, precis. Jag tycker egentligen att vi ska återvända till vad vi tycker om med filmen mer än att bemöta kritiken. Jag tycker det är ett lätt sätt att ta punkt efter punkt. Ja, vet du. Okej då. Om vi tar Stålman, för det är liksom det att prata om vad vi tycker om i filmen. Inte att alltså, det här är filmen. Ja, nej, och jag tycker att folk som det jag gillar med Stålmannen är att Stålmannen är, han är liksom ett problem här liksom. För jag tror att så Batmans rädsla för Supermannen är full. Som det känns rättfärdigt liksom. Han har rätt. Supermannen skulle kunna förgöra mänskligheten. Och han är så långt borta. Och det som någonting skulle kunna... Det som alltså, han skulle kunna bli arg på oss liksom. Och det jag gillar är att Supermannen kommer väldigt nära ondska här. Han står väldigt nära att falla när Lex Luthor sätter upp sin fälla där och står uppe på tornet. Och han är det som han är beredd på att han kanske kommer det som han kommer kanske behöva mörda Batman där. Bara för att Batman inte det som vill gå med på hans grej liksom. Och det tycker jag jag tycker det är ett fantastiskt karaktär, och jag tror att det som den visar på den det som det visar är att även goda människor kan falla och även goda människor kan göra onda saker. Och att, jag tycker att filmen ger ett fantastiskt uttryck åt det. Och det resonerade med mig så djupt och jag blev så glad för det. Äntligen en superhjältefilm som förstår mig. Ja, men folk pratar ju också, om vi tar Stålmannen nu. Det är inte bara att han inte är från tidningarna, utan också att folk tycker att om Stålmannen också är mörk,
vad är poängen med att det finns en kamp mellan Batman och Stålmannen? Och om han, om han inte verkar vara liksom den här kraften av virtue och godhet i liksom det publika seendet liksom, när man, när han syns i tv och media och allt sånt där, då är det inte konstigt att folk tycker så här om honom. Men grejen är att i tidningen och allt material så har de gått direkt från att från origin story till att han är den här stora stålmannen. Men här kommer vi in i processen. Formandet utav stålmannen, när vi ser att han liksom, vad han försöker vara, vad han vill bli och vara. Mm. Ja, det kan jag ju se delvis i det. Men sen så, jag tycker också att det här är ju den, det här är ju mycket mer intressant stålman än Christopher Reeves versionen. Mm, ja. Christopher Reeves-versionen är det som, han är ju verkligen det som, alltså det vore ju, det skulle verkligen vara konstigt att ha en karaktär som var som att han står för Truth, Justice and the American Way i The Year of Our Lord 2016. Ja. Och jag tror att det är väldigt svårt att tro på den Supermannen-karaktären liksom, utan det här är ju en, ja, det skulle bli någon sorts hållet med någonting annat. Ja, det här är en Supermannen jag kan tro på. En Supermannen som blir frestad i öknen. Mm. Så att säga. Och jag tror att det som det filmen resonerade mest med mig var när jag insåg att den spelar passionsdramat. Att det var en påskfilm. Att, ja, jag gillade det också. Och jag tror att Supermannen måste, för att det som, för att kunna försona och rädda mänskligheten, så måste Supermannen bli fullt mänsklig. Och det är vad Martha-scenen uttrycker. Att då uttrycker Supermannen sig inte som en gud utan som en man. Och det som nyckeln till att förstå den scenen är, kommer precis innan. När Batman säger till honom, you're not brave. You're not even human. Och jag tror att det är som att Superman får känna sig mänsklig där. Och får se framför sig att det är som, oj, min mor som jag älskar dö kanske nu. Jag måste be om hjälp. Jag måste sänka mig liksom. Mm. Och sen efter han gör det så kan han dö för att rädda världen och uppstå på den tredje dagen. Efter att han har blivit fullt gud och fullt människa. Och det tyckte jag jättemycket om. Mm. Nej, men grejen där är att många klagar på att det handlar ju inte om att våra mammor har samma namn. Och det ändrar Batmans perspektiv på det hela. Ja, det är inte grejen där. Nej, eller, alltså, det, som, det får ju honom att stanna upp. Liksom skapa förvirringen och så här. Vänta nu. Är det en människa här framför mig? Liksom, att så här, därför han får börja tänka och liksom så här. Det skapas att han måste begrunda den här situationen. Liksom. Han försöker reda ut vad är det som händer här egentligen. Och när han har liksom tänkt där att hela grejen är att du inte är en gud, du är inte en människa. Men i den här stunden så märker han att Stålmannen är båda två. Jag skulle säga, alltså, Batman ser ju Superman som en gud, men han ser honom som en mörk gud. Och en mörk gud som bör dödas. Ja, alltså, inte som gud, liksom med du är ingen gud, så menar jag liksom den här goda guden. Utan han är ju en gudalik varelse. Men det är bara definition hårklyveri. Men han finner dem bara båda och i alla fall. Och det är på grund av det som man kan betrakta honom som värdig. Mm. Alltså på grund av den här mänskligheten som man ser honom. Han hittar någonting som man kan relatera till och som han kan döda. Det är liksom den här kraften som man kan tro på, men en kraft som han vet att han kan stoppa. Som där Batman contingency plans liksom. Mm. Och det är jätteviktigt. Men sen är det också där, jag känner att det är viktigt att han inte liksom, att när Lex har frestat honom, gett honom lite det här ultimatumet, så är det djävulen i öknen. Ja, men det blir ju inte att han direkt går och nu ska jag döda Batman, men så blir han besegrad och då vänder sig ner. Så han liksom, hans tanke är ju från början att han ska försöka få honom med sig. Mm. Och jag gillar också hur han, jag såg någon som klagade på att Superman inte försöker prata med honom. Och liksom att han inte bara flyger över och försöker resonera. Men grejen är att han tror ju inte att Batman kan göra någonting alls.
Nej. Så varför inte komma ner till han ansikte mot ansikte liksom. Och sen efter det så får han aldrig möjligheten att stanna upp och försöka prata med honom. Så jag känner att hans grundläge är inte där, oh, nu ska jag komma med min makt där, utan han vill faktiskt prata med honom. Men han tror att han är odödlig. Mm. Och det, så det är en distinktion där. Och jag är en del av att Batman faktiskt kan ändras i sitt perspektiv där också. För han vet att varför liksom, den här guden anföll mig inte. Och jag gillar verkligen vad jag gillar verkligen den striden, och jag gillar verkligen att Batman vinner. Liksom. Ja, det är jätteviktigt. Det som jag gillar dräkten, jag gillar alla de liksom, knep han har. Det som de känns verkligen inte såna där har läst manuset grejer. Mm. Inte ens Lex Luthor känns som att han har läst manuset liksom. Ja. Utan, innan vi drar till Lex så vill jag säga att det som jag tycker är väldigt bra med den här scenen också är hur, och så filmen ifrågasätter lite hur vi som tittare kan tänka, skulle den här personen kunna vara Stålmannen, Superman? Skulle han kunna formas till det som är det här mer rena liksom, den här rena godheten som är mer av vad han varit tidigare? Sen skulle han aldrig bli precis det liksom, för det här har den mer verkliga mänskligheten i honom samtidigt. Men det viktiga är att Batman, som kommer från det här kalla, cyniska, rationella hållet, i den här stunden känner jag, börjar tro att det här är en person som skulle kunna bli Superman. Mm. Det är liksom här han vänder från att han har den här risken av den här guden som blir vänder sig till ondska som ett tillräckligt stort hot för att det ska vara värt att gå till handling och döda honom. Menar du att... Vilken stund menar du nu? När han står där och ska döda honom och Superman liksom... Ja, vi Martha ser den. Ja. Så han går från att tänka att den här risken är tillräckligt liksom, även om risken är liten, det vet jag inte om den är, men även om risken är liten så är hotet stort nog att jag måste döda honom. Mm. Till att han går till att om chansen finns att den här människan framför mig och den här guden framför mig kan bli den faktiska Superman, så det är en risk som är värd att ta. Jag vet inte, jag läste planen av att han kan besegra honom liksom, han vet att han kan döda honom. Jag vet inte riktigt om jag läste in det där, utan jag tror att det är ju framförallt igenkännandet av Superman som en människa liksom, inte bara super utan även som en... Det finns ett citat båda delarna ja. Gör att han kommer fram. Ja. Men det finns ett citat här som jag vill läsa från min favoritbok Orthodoxy, som uttrycker just varför den här scenen funkar så bra som nyckelscen för mig. Och det går så här. Christianity is the only religion on earth that felt that omnipotence made God incomplete. Christianity alone has felt that God, to be holy God, must have been a rebel as well as a king. Alone of all creeds, Christianity has added courage to the virtues of the Creator. For the only courage worth calling courage must necessarily mean that the soul passes a breaking point and does not break. Ja, det är jätteviktigt. Och jag tycker att det är ju på grund av att Supermannen ställs i det här dilemmat och ställs i den här svaga positionen som han kan vara en sympatisk karaktär. Mm. Liksom att han har smakat dödligheten. Ja, det blir en sån... Alltså jag älskade scenen när Lex vinner. Att det faktiskt känns som att han är den smarta som har fått Stålmannen i sin våld. För då vet vi att okej, nu är vi verkligen i den här frestelsen som Batman har fruktat. Skulle kunna vända honom till ondska liksom. Mm. Vi vet att nu är det liksom tärningen är kastad liksom. Ja. Det blir en sån stark scen på grund av det. Och han bara... flyger iväg med full fart. Den är jättestark. Och den är viktig inte bara för att den sätter okej, nu ska ni slåss. Det är liksom inte bara hela filmen bygger upp mot det, utan att det är en sån ideologisk grej där med att nu har de placerat Stålmannen i den situationen där han inte fick hamna. Mm. Precis. Och det är på något sätt i en mörk värld så kommer han hamna där till slut. Liksom. Ja, det är ju det som är så viktigt. Så, ja. Mm. Jag har känt det i filmens kärna. Liksom. Hur kände du om det, Oskar? Det är alltså, många som stör sig på det.
jag håller med er i det mesta ni säger. Min kritik mot filmen är att det är så otroligt mycket som är med som inte hade behövt vara med och som gör att filmen blir rörig och nästintill obegriplig. Framförallt så här att Lex som karaktär, jag tycker att han, och ni har ju satt honom som någon form av prästare då, prästarfigur där, men egentligen så kände jag att han hade kunnat ha en mycket mindre roll, eller så hade de fått utveckla hans karaktär mer, för hans motivation är aldrig tydlig. Och det håller jag inte med om. Jag förstår, han tycker det, han vill också ha en contingency liksom, men hur han utför sin plan och vad han liksom håller på med och varför han springer upp kongressen och det är så många frågetecken kring Lex tycker jag som känns som bara blir förvirrande. Lois Lane av någon anledning är med i filmen. Jag upplever inte att hon antingen hade kunnat ha en pytteroll eller inte vara med alls. Det hade liksom inte förändrat. Jag gillade att de började filmen med att hon, okej, vi vet, hon vet att Clark är Superman och de är tillsammans liksom, vi behövde inte tjafsa om det en gång till liksom, för att det har vi gjort, det har gjort så många gånger i så många olika filmer liksom, så det tyckte jag var en bra grej liksom, men deras förhållande kändes heller aldrig liksom verkligt eller någon kemi mellan dem. Även det här sista, den här återupplivade Zod som blir till ett träskmonster som liksom skjuter blixtar. Helt karaktärslöst, supertråkig slutstrid liksom, som inte heller inte tillför någonting. Jag tyckte inte det behövdes inte alls, utan det var ju liksom den ideologiska och fysiska striden mellan Superman och Batman som var intressant liksom, och möjligtvis Lex Luthors liksom plan att vända Superman och Batman mot varandra liksom. Det här sista, varför hade de med Doomsday liksom? Och sen och alla dessa drömsekvenser som var med i framförallt i första halvan av filmen gjorde också att filmen blev för att ibland så tänkte jag bara, men det här är nog en drömsekvens liksom. Mm. Och sen så var nej, det var en drömsekvens. Mm. Okej, och så kikar Flash fram sitt huvud ur ett... Det var väldigt konstigt. Något maskhål och bara, Lois Lane is the key. Och jag kände bara, herregud, kan inte ge henne något vettigt att göra istället för att bara säga det till oss? Det var så, här, ja, så, det... Få, det var så fånigt så jag höll på att spy. Och mejlscenen, och Robin, det verkar inte som att du tog så illa vid det där, men jag menar, alltså mejl, när hon Wonder Woman får mejl från Batman at themansion.com liksom, och så titta här, de har redan fått sina loggor inför nästa film när vi bygger upp världen här. Och, det var rätt löjligt. Det är så mycket lathet som genomsyrar i stora delar av den här filmen liksom, det berättandet på många ställen är super... jag har svar på tal till allt här, vill jag börja med att säga. Men om vi börjar med att jag tycker att Lex har för mycket tid i filmen. Nej, det tycker inte jag. Jag tycker att Nightmare-scenerna som tydligen kommer från tidningarna, men det har jag inte koll på. Alltså, Nightmare med K i början. Precis. Det är lite för mycket av dem också. Jag tycker att den enda av dem som verkligen, den enda drömsekvensen som verkligen funkar är den i öknen. Ja. När han är tillfångatagen av Superman-soldaterna. De andra var med. Däremot, om vi börjar med Lois Lane, som kanske finns minst att säga om, så känner jag att deras relation funkar bättre här. Jag gillade inte alls den i Man of Steel, men här tycker jag den funkar. Jag tycker det med. Det är liksom, alltså de gör ju inte så jättemycket med det, men det är inte så att det är någonting som är dåligt heller. Det är inte en höjdpunkt, men den liksom, det känns som de har, alltså substansen finns där. Hela grejen med han kommer lite till henne i sin mänsklighet liksom, att det är någon han kan möta utöver sin mamma och bara liksom
blotta sitt hjärta till. Ja, det är, jag tycker att det behövs. Någon som är den här personen som liksom kan vara hård och kan liksom sätta, och hon är den här journalisten som inte liksom, hon skulle call his bullshit liksom. Så här, säga det som han behöver höra snarare än det han vill höra. Men det tyckte jag kändes så påtvingat med. Hennes första ord till en terrorist, are you a terrorist? Det är som att hon vill bli mördad liksom. De försöker tvinga på publiken det här att oh, men det här är en liksom skjutjärnsjournalist, så här, skjuter från höften och bryr sig inte om något förutom skopet liksom. Och jag köpte inte hennes, att hon kändes, alltså att hon skulle vara journalist överhuvudtaget. Det var, för mig, hon är en så absurd karaktär för mig som inte, hon hade kunnat ha en pytteplats liksom, som du sa, det här med att det är hans kontakt med världen på ett sätt. Det köper jag, men förutom det så tyckte jag att hon var helt bortkastad liksom. Förutom att hon slängde det här spjutet i vattnet och sen hämtade ut en anledning. Ja, det var det. Oh, det blir så lite tokigt på det liksom. Det var så många sådana små saker som bara gjorde att filmen blev obegriplig. Det var en rätt möjligt. Det enda som jag faktiskt håller med om i allas kritik. Spjutet. Ja, det var rätt så förvånigt. Det plus att Superman hör när Lewis skriker, men inte hans mamma. Ja. Det är de två plotthålen som jag tycker, okej då, de kör. Men jag kan bortse från dem för att jag tycker resten håller hög kvalitet. Men Lois, alltså, det är det som vi sa funkar som jag tycker är bra där. Sen, jag har inget problem med att hon är, att hon inte används så mycket. Det hade kunnat vara bättre, men jag ser det inte som någonting negativt. Så det, liksom, det funkar för mig. Men om vi tar Lex istället. Han är nog det som är det som folk har störst problem med. För folk försöker rationalisera hans anledningar. Och göra, vad är hans agenda egentligen? Vad är det han vill? Vill han förgöra världen eller liksom kontrollera Doomsday? Och att Doomsday ska lyda honom och sådär. Men det här är inte en rationell karaktär. Ja, det vet du. Liksom. Det håller jag inte med om. Okay. Jag tycker att han har fler... Alltså jag tror definitivt att han vill göra sig av med både Batman och Superman. Jo, alltså han har motiv. Men det handlar inte om att det är såhär, oh, vad är det som är hans plan egentligen? Nej, men vad är hans motiv i det läget då? Men det jag skulle säga är att jag tror inte att han känns inte som en karaktär som har det som suttit där och planerat, läst manus i förväg och som planerat ut i minsta detalj. Utan det som han gör saker för att bygga på spänningen mellan Superman och Batman. Han ser till att Batman har möjligheterna att döda Superman. Och sen så det som på slutet så triggar han allt. Jag tycker på något sätt att alla hans planer funkar. Jag tycker jättemycket om han som karaktär. Jag vet ju inte vem Lex Luthor är. Folk jämförde ju honom med en dålig Joker, vilket jag tyckte var konstigt. Jag tycker att han är mycket bättre än Jokern. Alltså det finns ju en Joker-esk drag hos honom som är viktigt. För Lex är ju psykotisk. Mm. Han är intelligent, men han är psykotisk. Och men det... alltså grejen är ju att han vill ju döda Gud. Mm. Han är en karaktär som liksom, han tycker om att kontrollera människor och spela sina spel. Det handlar ju om makten för maktens skull, att han vill liksom, det handlar inte mycket om att så här, han vill skapa Doomsday för att han har en agenda, utan precis som Jokern så har han inte ett alternativ, utan han är ute efter att den här förändringen, eller han vill bara liksom, alltså han mer än Jokern så drivs ju Lex av en nyfikenhet och bara, han vill göra saker för att han tycker det är roligt att göra. Jag skulle säga att han är det, och så delvis så vill han ha makt, tror jag. Ja. Men sen så tror jag också, det som jag tycker får den karaktären att funka för mig, och är när han gör sin teodicé-grej och säger att antingen är supermannen liksom, antingen är han god eller och inte allsmäktig, eller så är han allsmäktig eller inte god. Mm. Och jag tycker att det som när han pratar om pappas knytnävar där, så tycker jag att det är ett fantastiskt uttryck för problemet av ondska i världen. Mm. Och varför han inte kan lita på supermannen. Mm. Och jag tycker att det som både det som levererandet av det, och det som
jag tycker att det är vad som binder den karaktären tillsammans. Plus, jag hatar millennial, det som allting millennial-aktigt med honom. Så det passar bra som skurk. Han, det är på något sätt det den sorts person som han spelar på ser jag som ett genuint hot i samhället, till skillnad från den sorts människa som Jokern spelar här på. Ja, men han drivs ju lite av den här som inte kan se förbi det liksom lite blindande hatet mot det som han försöker bekämpa heller. Det är liksom, det här är ju någonting som representerar mer ett en mänsklig reaktion mot någonting som man inte förstår eller någonting som man inte kan hantera. Och då har vi de här tre reaktionerna till det i första hand. Vi har Finch som representerar lite, okej, man ska försöka resonera sig fram. Och Finch? Liksom man ska, ja, alltså senatorn. Aha, ja. Kvinnan. Sen står Lex för mer det här liksom bara som när man förlorar liksom, siktet på allt annat utöver att det här måste stoppas. Och drar det till sitt mörkaste ställe liksom. Det är där som är Lex. Och så har vi Batman som är mer det kalla, kalkylerande, cyniska. Där har vi tre liksom perspektiv på Superman. Mm. Och alltså jag känner ju att Lex skulle liksom kunna förgöra världen för att göra en poäng. Han är den sortens karaktär. Han har inget problem med att det är det som gör att han och Finch har ju gemensamma perspektiv från början. Men hon inser att han är villig att besegra och döda Superman liksom till vilket pris som helst. Även om det innebär att världen förgörs. Mm. Och då är inte tanken att han tänker att jag bryr mig inte mycket om världen. Utan det är att han drivs verkligen bara av de här centrala. Det här är det jag måste göra. Liksom. Jag vill döda. Han har liksom principer och ideologi utan något som liksom det grundas till. Han är bara precis. Den här makten liksom power can't be innocent. Han drivs bara utav de här sådana sorts lines som vill bara, han vill bara döda Stålman. Mm. Så är det. Men så, det är det jag menar med att alltså han har motiv, men det går inte att rationalisera med att vad är hans plan? Varför gör han så här? Han är liksom en psykotiskt traumatiserad karaktär som bara ser det här stora liksom maktauktoriteten som man inte kan köpa. Han tycker om att vara gud själv. Han vill spela gud. Och när det kommer en ny gud till stan så är det klart att han vill döda den guden. För mig var det stora problemet för mig med Lex är att han kändes aldrig som en person, eller som person skulle han aldrig kunna komma till den position där han visas vara i filmen. Han är för konstig. Han kan inte spela det sociala spelet. Han kan inte spela det politiska spelet, utan folk bara gör som han säger och det känns, han kanske har någon förmåga som vi inte fick reda på, han liksom kan styra folks tankar eller någonting, men nej, jag liksom för att han var för konstig för att driva det här multimiljardföretaget, så vi fick inte ens reda på vad företaget gjorde i och för sig. Att det gör allt möjligt. Ja, nej, men jag kunde aldrig köpa att han skulle vara i den positionen och därför blev hela premissen fånig liksom. Ja, men det är klart han har ärvt det, men han skulle aldrig behålla det, för han är ju spritt språngande liksom. Fast han är styr. Alltså det känns som han är liksom, han är den där som skulle vara helt galen, men han kan. Ja, precis. Han lyckas hålla sig precis tillräckligt mycket på mattan för att bara vara den här liksom excentriken. Som är så här konstig karaktär, men han är tillräckligt intelligent för att driva på det här företaget. Jag ser verkligen honom som att han vet vad han sysslar med. Liksom rent i så här, hur han skulle driva företaget och få hans status att fungera. Men sen kommer vi ju in bakom kulisserna och ser hans galenskap. Om den var liksom tydlig på samma sätt som den blir för Fincher. När hon kommer in bakom kulisserna så är det klart att han inte skulle fungera. Men han lyckas ju dölja liksom den personen för resten av världen. Ja, nej, jag håller inte med om det. Och framförallt på festen liksom, när han håller sitt tal. Han består och mumlar i 5 minuter. Liksom. Ja, men det är som han är excentrisk. Alltså Mark Zuckerberg är ju chef för ett av de största företagen i världen. Ja, men han har skärpt till sig. Liksom. Han är ju inte sån längre. Ja,
Han är mycket värre nu, men... Ja, men alltså, han ser ut som en lite virrig, rörig... så här, lite den här förvirrade genius-typen liksom, som inte kan prata bland folk. Att han står och mer smumlar och är underlig. Ja. Han verkar det inte är... som någonting farligt. Men nu måste vi röra oss vidare. Ja. Mm. För Robin har alldeles för detaljerade diskussioner om saker. Wonder Woman tyckte jag var alldeles underbar. Jag tycker så mycket om Gal Gadot från hennes insatser i Fast and Furious. Jag tycker att här så är hon jättebra, för hon är elegant när hon ska vara elegant, och så är hon på något sätt energisk när hon ska vara energisk. Och hon har en bra kemi med Batman, tycker jag, alltså Bruce. Mm. Ja, det har hon verkligen. Hon kan plocka ner honom några pinnhål liksom, och det får hans karaktär att bli bättre också. Och när hon slåss emot Doomsday. Och jag tyckte för övrigt, och det här går emot mycket av vad jag säger, min kritik mot Marvel-saker. Men jag gillade Doomsday-striden på samma sätt som Robin gillar striden mot Chitauris. Just för att jag gillar det som hur karaktärerna interagerar där. Doomsday var såklart jättetråkig. Han var där för dem att slåss mot. Liksom. Fair enough. Men jag tycker verkligen, det som Wonder Woman, hon hade en sån energi. Hon såg ut att ha så roligt liksom. Att det var så härligt att titta på henne. Och det var lite så här. Alltså grejen är att i förhållande till när de kör serietidningsgrejer och producerar Justice League och även i Wonder Womans grejerna, så känner jag att det är att de har roligt med det här liksom. Att de accepterar att nu drar vi på en ny musik liksom, och Wonder Woman kör sin grej liksom, och det bara... Ja, jag gillar verkligen musiken. Och alltså, jag tycker att resten av Justice League-uppbyggnaden funkar på samma sätt. Även om det är där den funkar bäst. Så det är Wonder Woman som på allvar funkar. Men resten tycker jag inte illa liksom. Det är inte bra, men det är inte... Jag tror att de sakerna hade man ju kunnat göra i det som Justice League-filmen. Jag tror att de behövde inte vara här. Alltså, de grejerna fick mig pepp på resten. De fick, det fick mig pepp på en Wonder Woman film. Och de fick mig pepp på... Jag är pepp på Wonder Woman. Aquaman, vad är det för löjlig karaktär? Jag bryr mig inte om att det är Khal Drogo som spelar. Men alltså, det som jag... Om jag hade varit PR-ansvarig för Warner Brothers, så hade det varit... Då hade man släppt det här om några månader. Liksom. Man hade kunnat ta hela den scenen. Liksom. Batman skickade ett mail till Wonder Woman. Och det blir som en trailer liksom, för Justice League. Det hade ingenting här att göra liksom. Man gör det i eftertextscenen. Ja, det hade man kunnat göra, men jag tycker det har varit ännu bättre att bara skita i det här och göra det som en uppbyggnad inför filmerna sen, som en så här viral kampanj. Ja, liksom. Det hade varit mycket smartare. Liksom. Men, Sen bilden på Wonder Woman i första världskriget tycker jag verkligen såg supertuff ut. Ja, men det kan jag hålla med om. Det hade varit bättre. Liksom. Men jag har inte ett problem med att det är här. Och det är så här, ikonerna. Okej, kanske lite pushing it. Men det känns ändå som någonting som Lex skulle kunna göra när han sitter där och är så här helt uppslukad av sin obsession med metahumans. Men det är lite löjligt. Det var, grejerna, liksom sina undersökningar, det är ju inte så skumt. Men ikonerna, okej, lite väl. Jag gillar ändå det där. Mer smakfullt och lite mer passande, men framförallt Wonder Woman funkar jättebra. Och de andra bitarna får mig pepp, så jag är inget emot det, men jag skulle inte säga att det är så välgjort som man hade kunnat vara bra. Så, jag är inte, jag ska vara. Säga, jag är pepp på Wonder Woman, men jag är inte pepp på Justice League. All right. Jag är jättepepp på Batman-filmen också. Ja, de ska väl, jag vet inte, jag är inte pepp på det heller. Right. Det är så jag får se när det kommer liksom. Jag är inte... Ja, det här är en av de tre stycken bra, riktigt bra superhjältefilmerna. Mm. Tillsammans med Man of Steel och Iron Man. Men jag, det som, jag har inte... Jag ska inte säga att jag har förtroende för genren. Men... Jag är väldigt glad att den här filmen faktiskt har presterat väl i box office. Alltså anledningen till att jag försvarat den så starkt och intensivt är ju att jag känner att här kommer en film som gör någonting mer. Alltså jag älskar ju Marvel för vad det är,
Men när det kommer en film som vill göra någonting djupare och har någonting... Ja, den har inte presterat jättebra i box office. Den har gjort under förväntan i box office. Och folk förväntar att den kommer liksom sjunka väldigt fort. Mm. Det är möjligt. Men den har ju fortfarande satt vissa rekord i dess... Ja, men tydligen så kostar den här filmen väldigt, väldigt mycket att göra. Så att det... Jag tror att den kommer göra tillräckligt, men det är inte smash-hitten det jag var ute efter. Nej, det är inte det jag menar. Men det jag menar är att det blir inte en Fantastic Four-flopp, trots att det känns som... Det är det verkligen inte. Så det här ger möjlighet att faktiskt göra mer med det här. Och som jag började säga, anledningen till att jag försvarar den så mycket är för att jag vill att det ska finnas utrymme för den här sortens filmer som inte är Marvel i en annan värld eller annan ton, utan är någonting annat. Det här är verkligen något annat än Marvel. Mm. Jag gillar båda jättemycket för vad det är. Men ja, Batman vs Superman är fantastisk. Före vi avslutar så har jag en till det som jag vill prata lite om, det visuella. Och det är så synd. Alltså, de hade ju verkligen visat allt i trailers. Det var nästan inget av vikt som de inte hade visat i trailers. Och det tycker jag, det var verkligen bedrövligt. Men det är så många snygga shots som jag tycker. Ljussättningen funkade som sämst ju mer verkligt en scen var. Det var inget jag tänkte på riktigt. Men... Festen hos Lex, inne i The Batcave, inne i Lois Lanes lägenhet. Jag tycker att de var alldeles för mörka och grimy. Såg du den i 3D? Ja, det gjorde jag. För då blir de sortens scenerna sämre. Mörkare scenerna som funkar bättre för 3D, liksom de som har den sortens ljussättning. Så det påverkar jättemycket, tror jag. Sen så tycker jag att, eller vad ska man säga, en annan sak som fick Doomsday-fighten att funka för mig, och att jag tyckte att det fanns ändå en tyngd där. Även om det är väldigt, väldigt kraftiga slag som mot varandra, så kändes det fanns en tyngd. Grejen är ju att den används ju som ett verktyg för att definiera karaktärerna och lite deras roller mellan varandra. Ja, vi får se, men det fanns grejer när Stålmannen liksom är Stålmannen och slår ut Doomsday liksom så långt han kan mot rymden, för det är liksom det är en sån typisk Stålmannen grej att göra, istället för att bara pumla honom liksom, vi är två stora starka, så blir det en intressant grej med den karaktären. Och han offrar sig när de skjuter den här raketen. Och det känns liksom, som det skapas att... tyngd där. Och det skapas karaktär där. Och det som hade... Det känns som att Batman hade blivit träffat den enda gång, så hade han dött liksom. Mm. Men det är det som funkar så bra också, att deras stridsdynamik där får honom att klara sig. Mm. Så att, ja. Nej, jag tycker att det funkar. Jag tycker att ja, det är en bra film. Oscar, sluttanke. Jag har en fråga också. Okay. Låg Gotham och Metropolis så här 2 kilometer från varandra? Ja. Oh. Det måste de ha gjort. Det är lite skumt. Men det är liksom, de såg liksom bätlampan från Metropolis. Ja, men det är bara en sån här grej att det här är inte som i tidningarna. Det är inget mer. Nej, jag känner inte det. Jag känner bara att det är två så stora städer. För att i allmänhet är i alla fall, de är ju liksom metropoler. Båda två brukar de ju vara. Som ligger så nära varandra, då skulle de ju ha vuxit ihop för länge sedan. Alltså det var också en sån sak, jag bara, men hur kan de se den därifrån? Det är så här, ytterligare det här latheten som löser igen, tyckte jag, men hur som helst. Nej, men sure. Alltså jag tänker att de har säkert byggt ut liksom tills de har kommit till varsin sida av vägen, och då har de för... Alltså det här utspelar sig i... Alltså jag tänker att till skillnad från våra sorters städer, så är det här i en värld där det är mer isolerat. Och de här är väldigt specifika och distinkta i vilka sorts... Det finns olika toner i de här städerna liksom. Ja, men det är det som blir så fånigt, för att de ligger så nära så att du skulle kunna hoppa liksom mellan städerna i princip. Och ändå så är de så olika, vilket ju också är extremt osannolikt liksom. Alltså det är en liten detalj, men för mig blir det bara att, men varför gjorde ni på det här sättet? Det tar ju bort trovärdigheten. Jag tror för mig så det finns en poäng där, men jag tror för mig så
det som funkar i den här filmen är tonen och subtexten. Mm. Och de problem som finns blir slätade ut av tonen och subtexten för mig. Liksom att de knasiga saker med klippning och de det som plot hole som finns och sånt, det är inget problem för mig. Det är som jag bara... Ja, liksom, men det är som man accepterar liksom i alla superhjältefilmer. Ja, och jag tror att till skillnad från Robin så har jag inte ansträngt mig lika mycket åt att rationalisera saker i detalj liksom. Men jag tror liksom att helheten funkar för mig. Mm. Och då, den det, filmen har jag ju absolut svagheter som jag också håller med om. Mm. Men, så ja, och det är som visst det är konstigt att städerna jämte varandra, men jag tänkte aldrig på det liksom. De behövde vara där för handlingen så de var det. Alltså det var så mycket som var för handlingen upplevde jag, men det är som sagt, jag känner att jag har pratat nog om det. Ja. Min slutsats är att min favorit Martha är den i The Americans. Mm. Men jag i alla fall, ska vi ge betyg? Mm. Ja. Ja, jag ger den här filmen decent, för jag känner, trots min kanske hetska ton ibland, så är det vissa saker som jag ändå tycker om ganska mycket, och framförallt striden mellan Batman och Superman som var härlig och sådär. Ja, men, och vissa andra saker också som jag gillade ganska mycket, men det är ju en, så är det ju ofta med ganska många som hatar på filmen just nu, att det är så här, vi väntar oss så mycket mer, men det finns fortfarande saker som alla gillar i stort sett. Men vi får se lite sen, för att om det kommer då en sån här extended, då kanske de här mina de här sakerna som jag fastnade på, som gjorde att jag inte kunde uppskatta den här filmen, kanske slätas ut. Det får vi se liksom, men, men ett, som det är nu så är det decent i alla fall. Ja. Det är ett solklart great för mig. Och topp 10. Det är en topp 10-film för dig, Robin? Ja. Okej, okay. Ja, det är great. Det är great för mig också, fast det är inte en topp 10-film ännu inte. Det är, men det är ju det bästa superhjältegenren har än uppnått. Ja. Jag skulle gärna vilja veta hur högt den faller alltså, hos dig. Jag rankade den och den blev 49. Det är som, den är mellan The Matrix och Schindler's List för mig. All right. Så då vet ni ungefär hur bra den här filmen är. Det är en rätt så rolig trio där med filmer alltså. Mm. Det passar, det är bra paus. Schindler's List är ju en bra paus mellan de andra två. Mm. Behöver man, om man behöver få lite tonmässig variation. Men alltså det förstår den skillnaden. Men jag är glad att vi har en superhjältefilm som Samuel gillar. Mm. För vi älskar ju samma delar av den. Ja, jag tror det. Plus att jag har en jättestor förkärlek för både vissa karaktärer och liksom superhjältegenren. Sen så undrar jag, hur rankar du den här bland Marvel-film eller bland superhjältefilmer överlag? Alltså den är i topp 5. Men vi ska se. Jag sätter ju Iron Man 1 och 3 över. Mm. Som är mina favoriter. Jag tror att det är på tredje eller fjärde plats som den hamnar efter Winter Soldier. Nej, den ligger väl senare. Vänta. Okej, den är på fjärde plats. Iron Man 3, Iron Man 1 och Days of Future Past håller jag högre. Okej, okay. Ja, det den är bedrifter att göra tre superhjältefilmer som är bättre än det här. Mm. Men det är helt enkelt två Marvel-filmer som ligger före Marvel Cinematic Universe. För X-Men hör ju inte dit. Men då mellan vi Iron Man och Guardians of the Galaxy. Ja. Då får vi helt enkelt varva ner den här podden och säga adjö för oss tills nästa gång då vi ska se Det sociala nätverket. Mm. Med Lex Luthor i huvudrollen. Med Lex Luthor i huvudrollen. Ja. Och tyvärr alldeles för lite David Fincher. Mm. Mm. Vi hörs då. Det gör vi. Puss och kram.